som principer. Ja. Ändra här. Ja. Ja, den får en avgång. Då får vi ska ta oss så. Ja, väl. Vers A10 ska man köra på. Alltså det är ju bara en möjlighet så. Ja, då är det väl det. Det hade ju varit en fin sovplats hvis det hade varit längre veckor. Ja. Det var inte så mycket folk i förhåll till trailerstoppen. Ja.